Hallå och hjärtligt välkommen tillbaka ska ni vara till Swedish Ghost Lovers. I år är vi tillbaka till Budaborg och den här gången så är det inte vi som ska bli skrämda, utan nu är det vi som får skrämmas. Och så här ser det ut. Jag måste byta strategi. Det är så jävla svettigt, ni anar inte. En av de roligaste kommentarerna vi har fått är: man ser att det är en mask. No shit. No shit. Ja. Men det kan man säga. Nu kommer jag skämma ut mig, jag kommer att slå dem.
Okej, okay, så jag ska prova en liten intressant grej här nu och se om det kommer funka. Där borta i hörnet så finns det en ljudkänslig liten vovve som kommer att lysa till när den ser mig. Så ja. Den här har funnits här ganska många år tror jag, så folk är ganska vana den här. Så min tanke, sliter ut den, lägger den lite försiktigt där. Min tanke är ju att jag ska ställa mig här bak med våran lysande mask och försöka replikera den här. Ska vi bara börja sen? Ja, men nu klarar vi det. Nu. Vifta var det typ lite grann. Ja, ni klarar det. Ja, ni klarar det. Ja, inte först. Nej, vad är det här för äckliga? Jag kan ha olika teman, men antingen typ doktortema, men då vi får se. Svink på mig! Jag har ju svink på mig! Jag blir rädd ändå! Ska jag ha lite häxjobb eller? Flink då! Han har låg blunta! Då är vi klara. Hoppas ni gillar den här korta lilla videon. Jag har faktiskt ägnat många dagar för att få de här shotsen. Ibland har jag stått och väntat. Då har jag klippt bort of course. Men jag har stått i en halvtimme stilla på ett ställe och sen skrämmer man. Så ja, är du nöjd? Ja, jag njuter av att ha hört barnen skrika i tunnlarna. Ja, vi ses på andra sidan allihopa. Bye!